Niklas Grön, truppansvarig inför Pyeongchang. Hur är det att vara på plats här under Parasportgalan nu? Ja, det är spännande och jättetrevligt. Jättetrevligt och jag ser fram emot den här kvällen. Vad den stora frågan då, Pyeongchang som väntar här någon kort. Hur är känslan inför det? Den är bra och idrotten mår bra just nu. Jag har gjort en rundcheckning här 9 januari och fått tillbaka väldigt positiva. Idrotten presterar och idrotten mår bra, så att det ser bra ut. Har du redan speciella element så att säga du ser fram emot extra under Paralympics? Jag ser till varje individ. Det ska bli jättespännande att se. Alla har gjort jobbet efter sina förutsättningar. Så att jag ser väldigt mycket fram emot att se hur långt det räcker. I stora hela, vad tror du om Sveriges möjligheter att göra bra ifrån sig i Paralympics? Jag tror att de är stora. Det ser jättebra ut. Och tittar man på jobbet som är gjort så ser det jättebra ut. Och realistiska chanser finns till bra resultat. Då önskar vi en trevlig kväll. Tack, tack.